Tvätta med Jotuns special målartvätt innan du målar och slipa därefter lätt med ett fint sandpapper. Torka bort dammet med en mikrofibertrasa. Lås fönstret i halvöppet läge och ta av fönsterbeslag, gångjärn med mera om möjligt. Om fönstret är obehandlat påför du 2 strykningar med Jotun kvist och spärrgrundning. Om fönstret är målat sedan tidigare påför du en strykning med Jotun häftgrund universal eller Jotun superhäftgrundning. Spackla småskador och spikhål med Jotun snabbspackel akryl. När det är torkat, slipa lätt och torka av dammet. Foga öppna sprickor runt fönsterkarmen med Jotun akrylfog. Måla hela fönstret med 2 strykningar Lady Supreme Finish. Slipa lätt och torka av dammet mellan strykningarna. På fönsterkarmen och fodret kan du använda en roller. Stryk slutligen över med en bred pensel. Börja med att måla längst in mot glaset. Därefter ramen runt fönstret och till sist foder och lister. Använd Lady Supreme Finish ända ut i gummilisten. Utvändigt ska fönstret målas med dörr- och fönsterfärg för utomhusbruk.